Mats då? Jag vet inte riktigt hur du ska hjälpa mig. Rugglan finns, men vill ni något? Igår så kom den in till mig. Ugglan, men den försökte ta bilder på mig. Sen var det två män i fågelmasker. Och de pratade om någonting jag inte förstod. Håkan, ugglan finns inte, det vet du. Den har aldrig funnits. Det är bara en illusion. Jag saknar dig. Jag saknar den gamla Håkan. Kaffe, fågelskådning, gemenskapen. Du är min bästa vän, Håkan. Men det blir aldrig som förr, va? Du har tagit på det här för att förstöra för mig. Du vet att jag tycker det är viktigt. Det är du och jag som är fågelskådarna. Det är vi som kollar på ugglorna. Ugglorna tittar inte på dig. Och vad är det för någon kostym och vad pratar du om egentligen? Det är någonting här uppe som är fel med dig. Fan alltså, Mats han hjälper dig. Han hjälper dig riktigt bra. Jag har gått hos honom själv. Fan, jag vill ha tillbaka den gamla Håkan. Jag vill att allt ska bli som förr när vi antecknade, när vi fotade. Thank you.
snart är det slut på lidandet. Han är komplett. Dags att visa mannen här. Avmaskera.